Hejsan svenska gott folk, Duna här och välkomna tillbaka till en ny Roblox-video. Idag är jag tillbaka här i Arsenal, för många av er bäst ni kör mer av det här spelet, så låt oss sätta igång! Okej, vi hoppar väl rakt in i spelet då. Och vi är på sandbanan. Jag hoppas att det kommer gå bra idag. Det gick ju jättebra förra gången, och som jag till stor del tror var på grund av tur. För jag tror inte att allt det där var på grund av skills. Alltså jag tror att jag hade lite tur förra gången och det var därför det gick så himla bra. För jag brukar inte spela så bra, jag lovar. Jag gör inte det, även om det såg ut som det i videon. Så det känns som att jag liksom la ribban otroligt högt första gången jag körde. Och nu kommer alla tro att jag är typ ett proffs på det här spelet. Men det är inte så alls. Så ja, ni kommer nog bli lite besvikna ändå. Hur som helst, ska inte det stoppa oss, utan vi kommer såklart köra på ändå. Jag ska göra mitt bästa, det är inte så att jag kommer ge upp nu. Men man kan inte alltid förvänta sig att det kommer bli topp poäng, eller vad man ska säga för något. Så vi får hoppas på att det går bra i alla fall. Det är det som räknas i alla fall. Wow! Okej, vi sprängde varandra! Åh, den här personen har ett minigun! Nej! Det är jag och Jackson spelar. Vi får varandra hela tiden, verkar det som. Det är helt galet där. Här framme har vi jättemånga. Kom igen då. Så. Och sen var det någon person här borta. Det chilla. Wow! Va? Nej, jag missar bara. Det här är helt galet, hörni. Kom igen, vi går bak här. Wow! Nej. Vi gör så här. Så. Och sen så. Lite taskigt gjort kanske. Men jag bara satsar på det jag hade. Jag ligger långt från första plats. Men vi ska försöka träffa de här i blåa. Och där är en person också. Så. Där fick vi trippelkill. Inte illa. Och där fick vi också två personer, tror jag. Eller såg jag fel nu? Nej. Det ska ut som det. Skumt det där. En revolver är inte min grej, va? Så högg de mig bakifrån med machete. Nej. Yes. Kom igen. Och här är alla blå du samlade på en och samma plats. Det här är perfekt. Nej. Okej, vi har 28 kills nu. Man behöver alltså 32 för att få kniv. Och sen behöver man bara hugga någon med kniven. Men just nu är det fler som redan är där, så där slutar rundan och Lollos 08 vann. Bra jobbat allesammans. Vi kan ju passa på att köpa en crate emellan. Då vi köper den här Melio. Då får vi alltså ett vapen. Och det blir en machete. Okej, jag ska faktiskt sätta på mig en annan sak. Så jag tänker, vi kan väl göra det ändå. Den här. Jag fick nämligen en stekpanna som kniv. Och det vill man ju jättegärna ha. Kolla in det här liksom. Sådär, jag har en stekpanna i handen. Och den ska vi slå till våra fiender med. Men nu är det alla fyra lagen mot varandra här. Det ska bli spännande. Och här har vi de blåa. Wow, perfekt ju. Och de röda. Okej. Och vi är såklart på det gröna laget, naturligtvis. Det måste vi vara såklart. Där dog vi. Men det är ju på sådana här runder samarbete verkligen gäller. För när man har folk överallt runt om sig, då vill man verkligen ha en kompis som kan skydda en bakifrån liksom. Så det är något som är väldigt viktigt här. Nu tror jag vi blir anfallna här. Nej! Då är det 34 HP. Så. Vi försöker ta ner det blå laget nu. Det är de som liksom leder över alla just nu, verkar det som. De är väldigt bra på att samarbeta, tror jag. Och så är de också väldigt bra spelare, självklart. Där har vi någon. Det är en liten jumpscare där. Och nu. Jag vet inte var alla tog vägen. Vi är typ bara blå eller gröna här omkring. Och där flög någon upp och försvann. Här har vi en röd grabb. Okej, det här vapnet hatar jag, för när man skjuter det en gång och missar. Vi fick en träff. Då tar det typ 100 år att ladda om. Men där gick det faktiskt otroligt bra. Och just nu ligger vi också etta. Det är ju perfekt ju. Så då har vi faktiskt en chans att vinna den här gången. Och där dog jag. Jag vet inte hur ni känner, men när jag är på Tivoli och sånt, då brukar det inte vara så jättemånga som skjuter. Nu sköter jag min egna kompis till och med. Som skjuter med vapen och grejer. Det är ganska tokigt här. Där fick vi en träff, kom igen. Boom, nej, jag vill bara träffa den där blåa personen. Kom igen, låt mig få en träff. Mål i sikte, boom. Okej, 50. Jag vet inte varför den här inte kan skada 100. Det är för att jag missar antagligen. Men där fick vi i alla fall något. Och sen har vi den blå här. Slå mig stek. Nej. Det hade varit ett gott exempel av där laget verkligen spelar roll. För där stoppade någon annan mig för att slå den där personen. Nu ska vi se här. Yes! Vi lurade dem och slog till dem med pannan. De blev en god middag, kan man väl tänka sig. Fast jag tänkte inte äta upp dem, jag är inte kannibal. Här framme är det krig på gång. Nu ska vi bara se till så vi träffar några av de här personerna. Wow, stek pannan ut och slå till. Nej, jag missar. Okej, sådär. Vi fick en person i alla fall. Och vi ligger fortfarande etta, så det här går bra. Där fick vi någon, och här har vi den blåa. Och här har vi en till blå här framme. Och de fightas mot en röd. Vi bara snor alla kills här typ. Så,
Och sen såg jag att det var några här nere. Kastade lite slangbälla på dem. Och boom! Yes! Nej! Så kommer bakifrån! Men vi börjar närma oss nu och det känns otroligt bra. För när vi väl har nått det målet vi behöver, då kommer vi äntligen vinna den här rundan. Och då får vi vår första vinst för dagen, vilket vore jättenice och jättebra och jättekul. Och jag bara stressar sönder för jag ser att det är folk överallt runt om mig. Även fast jag ligger långt före just nu. Mål i sikte! Yes! Kom igen, perfekt. Och här har vi någon röd, perfekt. Och sen guldpistolen, och det har jag missat. Men vad gör det? Vi ska skjuta någon annan där. Och nu har vi en guldig stekpanna som vi ska slå någon med. Och då får vi en vinst. Alltså det är nog det sjukaste sättet man kan vinna ett spel på. Genom att slå någon med en guldig stekpanna. Kom igen nu! Ah! Yes, yes, yes! Nej, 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 nej! Yes! Wow! Jag fick en liten gubbe här. Så, och så slår vi till den. Åh! Jag får en liten tårta, tack så mycket. Vi firar med att öppna en flare crate. Jag kan få danser och lite sånt kul. Och vi fick propulse, och en kill effect. Då är det dags, nästa runda, ny bana. Nu är vi här på isberget och där nu är det de röda mot de blåa. Och vi är på det blåa laget. Så det känns ganska trevligt faktiskt. Då ska vi bara hitta de röda som gömmer sig här bakom. Och nu går jag jättesakta med den här pistolen. Men nu ska vi se, här har vi dem. Okej, de gömmer sig liksom i den här tunneln. Åh, nej! Jag är inte så illa starten då. Alltså, vi fick många kills från mina vänner. För jag tog skada på vissa, men jag fick inte killsen direkt. Så när mina lagkamrater dödar dem istället, då får jag också poäng för det. Vilket är väldigt, väldigt trevligt. För då slipper jag göra allt jobb och ändå förtjäna lite poäng för det lilla jag gör. Så det känns bra. Det är som en liten participate trophy typ. Att du får en trofé för att du deltog i alla fall. Men nu ska vi se här. Där har vi alla röda samlade på en plats. Och kolla in det här! Snöbollar! Är det bara på den här banan man kan ha sådana? Eller är det på alla banor? För jag tror aldrig jag har sett den förut. Ja, vi fick i alla fall någon mer än så. Det gick bra. Och här har vi ännu fler röda. De spånar typ på den här ön verkar det som just nu. Så det är väl bättre att vi försöker ta över den. Så vi kan äga rum liksom. God morgon! Fast det inte är morgon. Nej, jag missade. Men det här är en av mina favoritvapen. För kolla, man kan göra så här. Boom! Tre igen! Men gud, det där var ju perfekt. Och där fick vi en till. Och nu ligger vi etta igen. Det känns suveränt bra när man kommer liksom på första plats här. Så att man leder. Åh. Och något ni kanske har lagt märke till, det är att jag har en jättekul kill-effekt. Det är så att när jag dödar någon, då flyger de iväg med en raket. De är som en firework. Kolla in det här. När vi får någon, då flyger de upp i luften. Woo! Så de får gratis en åktur som pris för att jag dödar dem helt enkelt. Vilket känns snällt på något sätt. För det kanske inte är så kul att bli träffad. Men om man blir träffad av Duno och får flyga en gratis flygtur, då kanske det känns lite bättre, eller hur? Som lite, inte salt i såren, utan det blir, ja, det blir plåster på såren. Eller godis på såren. Vad ska man säga? Så där, 7 HP där. Det var inte bra det. Men vi överlevde som tur är. Och nu slår vi de här med pannan. Kom igen, slå till dem. Yes! Det känns alltid lika kul att man får till dem med pannan. Men det är lite taskigt. För när man dör av att bli slagen i ryggen av något, då förlorar man faktiskt ett poäng. Vilket är lite taskigt kanske. Så jag kanske inte ska överdriva så mycket med att slå med pannan. Men jag tycker om min lilla stekpanna. Så jag tänker att ibland måste man få lyxa till det sådär. Däremot är poängen antagligen att det är lite svårare att träffa någon bakifrån med ett vapen i hand än att skjuta med pistol. Så det är antagligen därför det är så. Nu ska vi se. Nej! Oh, de stoppar den där personen precis när jag skulle slå dem. Men här framme har vi några. Kom igen. 3, 2, 1. Nej, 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 nej. Kom igen. Boom! Wow! Dansa och dansa. Vi firar en till vinst. Två i rad. Vi kör en gång till. Vad tror ni? Kan det vara så att stekpannan har gett mig tur? Tänk om det faktiskt stämmer. Och då ska vi, det kan vi ta reda på nu genom att köra en sista runda då. Och om vi har vunnit 3 rad nu, då vet vi att det antagligen är stekpannan som har lagt lite magi på mig kanske. Och gett mig aningen mer tur än vanligtvis. För det går otroligt bra just nu. Som förra gången faktiskt. Men det började lite dåligt. Och det var innan jag satt på min stekpanna. Så det kan vara därför. Det kan vara därför, men jag vet inte. Åh nej. Nä. Åh. Okej, jag tror jag ska bli slagen där. Och den där brandmannen såg riktigt läskig ut. Här har vi två som står och fightar. Och nu har vi den här. Åh, nej! Jag sprängde oss båda. Boom!
Yes! Två på en gång. Det känns alltid bättre när man skjuter så här sprängvapen än när man träffar flera på en gång. För då får man så himla många poäng gratis liksom. Nu lägger vi delad första plats egentligen ner på andra plats nu, för att den väljer bara efter något antar jag. Men vi ligger tillsammans med en blå person och har båda 10 stycken poäng. Så det här börjar bli spännande. Då får vi se då vem det är som tar hem den här vinsten. Här var de gröna. Jag borde egentligen varit på deras lag, men det blev inte så. Och du slog sig mot den gula. Någon som vill ha lite present? En gratis present? Du kanske vill ha den? Den gröna? Nej, de vill absolut inte ha den. Yes, där fick jag en snygg träff. Åh nej. Vad det här jobbiga var ofta. Så kolla, det tar typ 10 timmar att ladda om. Men här står någon och bara väntar på att bli slagen. Vänta, ska vi ta stekpannan? Yeah! Så får man en gratis flygtur på det. Det är bra. Okej, vi börjar närma oss vinsten nu då. Det känns riktigt bra det här. Och då tror jag att vi med stor säkerhet kan konstatera att det är definitivt stekpannan som har hjälpt mig hittills. Alltså, det måste vara stekpannan som har hjälpt mig turen. Och när jag får en guldig stekpanna, då är vinsten i mina händer redan. Alltså, kolla nu. Nu får vi den här vinsten. 3, 2, 1, boom! Nej, missat! Kom igen, vi tar en grön person då. Sådär, nej. Så! Okej, ja. Man kan inte säga något annat än att det definitivt är stekpannan som får all ära. Hörrni, där avslutar vi dagens video här av lite Arsenal. Tack så hemskt mycket för att du kom på den. Tyckte du om det så får ni jättegärna lämna en like nedanför. Och glöm inte också att prenumerera på kanalen. Och så på ringklockan så ni inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi imorgon i nästa. Hejdå! Woo!